Hej allesammans, jag öppnade precis den lilla L'Occitane och det här är den stora och den är precis lika fin som tidigare år. Det är små söta luckor och L'Occitane är inte ett utav mina mest använda märken på något sätt. Ni brukar inte vara jättetaggade på de här kalendrarna, men jag blev övertalad eller övertygad. Och jag tycker att de har gjort en jättefin kalender, den billigare varianten. Jag kommer lägga båda här nedanför med reklamlänkar givetvis, men den var jättefin. Jag är genuint jättenöjd med den. Hade jag haft den så hade jag varit jättenöjd. Men det här är ju som sagt kalendrar för folk som verkligen är intresserade utav märket eller redan älskar märket, och därför blir det väldigt prisvärt att testa. Jag kommer att ta ut dem här för att jag lättare ska kunna plocka med dem. Men jag tycker att vi hoppar in och öppnar L'Occitane adventskalender 2021. Och vi börjar med lucka 1. Min spellista här nedanför med alla adventskalendrar, videor och den andra kanalen, eller den andra kalendern, reklamlänkar, allt som finns alltid nere i beskrivningen. I lucka nummer 1 i L'Occitane adventskalender så är det min favorit, och spoiler alert från förra kalendern. Den här trodde jag att jag skulle få, men vi fick den här storleken i sista luckan på den stora. Och det här är min ultimata favoritprodukt från L'Occitane. Den här är jättebra. Topp 3 bästa handkrämerna på marknaden. Den här är verkligen så himla bra. De här kartongen är nästan lite för fina för att slänga, men we don't care here. Jättekul första lucka. I lucka nummer 2 så har vi fått deras micellär shampoo. Vad är det för skillnad tror ni mot ett vanligt shampoo? Det är ett micellär shampoo i alla fall med lavenderextrakt. Nevermind. Continue. Lucka nummer 3, den har vi i den här. Jag ska inte dra ut för mycket. Jag ska inte dra ut på det för mycket, men jag gillar L'Occitane. Jag älskar inte märket, men jag tycker att de gör bra grejer. Och ju äldre jag blir desto mer uppskattar jag märket. Och jag tycker att det är jättekul att öppna de här. I lucka nummer 3 så har vi fått deras Oily to Milk Facial Makeup Remover. Det är alltså en liten ansiktsolja som du kan tvätta bort smink med. Den här har vi aldrig fått i kalender innan. Den tar bort face, eyes, lips och waterproof makeup. Exciting! Nej, men jag tycker om L'Occitane mer och mer ju mer åren går. Och det tyder väl bara på att jag börjar bli äldre, antar jag. Gammal kärring är jag väl snart. That's fine by me. I would love to be an old lady. I lucka nummer 4, den här är så mycket smidigare att öppna än den andra, så har vi fått deras body shower oil. Och det luktar så gott. Det här är alltså inte Amande-serien, utan det här är den vanliga. Jag tänker inte ens försöka uttala de franska orden. I'm excited still. Låt oss se. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så är det ifrån Cherry Blossom serien deras bath och shower gel. Luktar jättegott. Så här, det jag sa det i den andra videon också, att den här serien är som lilla syster till Sakura serien ifrån Rituals. Om du gillar den men tycker att den är lite för stark eller skrikig, så är den här supertrevlig, ganska mild, men ändå den är där ändå, men ganska mild och inte så stickig. And I love that for us. 6. I lucka nummer 6 så har vi fått en Delightful Rose Hand Cream. Och jag slängde iväg locket i den jävla piss också. Jag är ett expert på det, jag förstår liksom inte ens hur jag lyckas riktigt. Det var ganska fräsch ros, det är inte samma ros som den andra jag fick. Trevligt, jag kan få lägga den här borta lite åt kanten. Så får jag väl försöka hitta den här korken när jag är färdig. I lucka nummer 7 så är det deras Immortality-serie liksom, cream. Det här måste ju vara deras tjockare ansiktskräm. Jag sa det ju också i den andra videon att jag har inte testat så mycket. Ju mer jag har tänkt nu så tror jag att jag har testat lite hudvård förresten. Men inte testat speciellt mycket. Det här kan man bli lite sugen på att testa. Jag tycker också att det är jättegulligt när ministorlekar är som förpackningen är, fast den bara är i miniatyr. Det tycker jag är jättegulligt och en stor plus i min bok. Än så länge så är den mindre bättre. Prisvärdigt eller? Var det där 7 eller? Jag tror det. Jag tror att det är dags för 8.
Alltså, ja, det är ganska små storlekar. Jag trodde nog att det här skulle vara lite annorlunda. Åh, vi har fått smink. Det här är Nude Fusion. Det här har vi, åh, det är lätt en full storlek och den är jättefin. Okej, jag tror att det här är ett färgat läppbalsam typ. Jag vill inte swatcha den ifall att, nu ska vi se här. Juicy Lip Recipe. Fruity Color och Shine, Buildable Intensity. Jo då, vi kör. Nu har jag lite läppstift på, men inte mycket. Kolla! Kolla vilken fin färg. Notera då att jag hade lite typ brunt på mig. Okej. Svinfin! I'm keeping you. Ja, obviously för att jag har den på mig, men... Eller jag har använt den, men alltså shit, den var jättefin. Okej, nu är jag mer glad över den här. Very excited. Lucka nummer 9, 10 menar jag. Så har vi fått en parfym. Åh, gud vad fin. Det här är Herb, åh oh, nej. Herbay. Oj. Mm. Nej. Jag tänkte först, och sen tänkte jag, ja, ah, kanske. Men lite för inte så god. Min kompis Emma, som är parfymnörd, hon kan få dofta på den här. A natural wild grass extract blend with bramble, wild rose och white nettle. No thank you. Men jag uppskattar det. Det verkar som en roligare mix av deras sortiment i den här kalendern. Är det 9 nu? Vi har en... Ah, det här är Crunchy Musli Scrub ifrån Amande-serien. Och det är då mandel-serien. Det här antar jag då att man lägger ihop med någonting. Mix your own. Ah, med almond shower oil. Har vi fått den då? Nej, då hoppas jag väl att den finns då i lilla kolonnen. Nu så fjantig jag idag. 10. Har jag redan öppnat 10? Var det där 10? Ja, ja, då måste det väl ha varit det då. 10, 11 tar vi nu då. Där i är det en Honey Harvest Hand Cream. Den är lite fetare, luktar typisk honung. Jättegod, jag vet inte vad jag ska säga. It's a hand cream liksom. Vi har ju fått 2 handkrämer tidigare, så det är inte så att jag jublar. Åh nej. Har jag öppnat 12 också eller? Nej, 12 är här. Åh! Oh, om ni precis såg mig öppna den lilla kalendern så ska jag inte göra samma sak en gång till. Men det här är deras Super Gentle Milky Soap. Och den här luktar precis, jag ska säga det bara här i den här också. Mm, det här är typ den godaste doften jag vet i hela universum. Och den här luktar min mormor. Min mormor luktar exakt så här. Hela min mormors hem luktar exakt så här. Mm, det här är allt jag vill att mitt liv ska dofta. Fantastisk. I love it! Mm, hur luktar era mormor vill jag veta då? Wow! Det gick bra. Det gick bra. Oj, oj. Jag har fått ett till Fruits Le Jello. Vi har fått en Fruits och vitamin E. Vad är du för något? En till Plumping Active Natural Rosy Tint. Okej, det här har inte varit i dem innan. Den är gul. Luktar helt jävla magiskt. Vanilj. Vad är du för något? Jag vet inte, men jag älskar dig. Perfecting Balm. Jag tror att det här är ett läppbalsam helt enkelt. Ja, oh, I'm keeping you säger jag bara. Fucking fabulous hörni. Ärligt talat, jag blir genuint skitglad. För den här var jättefin. 14. I 14 då så har vi fått Body Shower Oil. Har vi inte redan fått den här? Vad är du för skillnad? Nej. Det här gillar inte jag. Det här har jag pratat om i andra kalendrar. Ge mig 2 olika saker. Det här är exakt samma sak. Shower oilen. I don't like it at all. Jag kommer lägga 18 här i bara. Så jag kan sätta ner ett lager av kartong. Var det 14 jag öppnade? Gud, den här var jättejobbig att öppna så här. 15 då. Där har vi Cherry Blossom Body Cream. Samma sak som jag pratade om innan. Kul när de matchar. Jag är ju så taggspridd idag. Den är skitsent klockan. I lucka nummer 16 så är det deras extra tjocka handbalm. Så det är samma som handkrämen. Men det här är den ännu tjockare. Perfekt på nätterna. Perfekt om du jobbar mycket med händerna. Eller är väldigt flagnig. Man kan också ha den som en inpackning. Man lägger på det och typ ett par vantar. Eller en plastpåse och så. För att göra som en inpackning. 17.
Och där har vi shampoo, ett till shampoo. Vi fick micellar-shampoot först och nu har vi fått deras essential oil-shampoo. I don't know, I don't care. 18. Vi har fått deras, den här pratade jag om i förra för jag slängde iväg den över halva rummet. Men det här är L'Occitane's, ifrån deras Immortality-serie så är det deras, jag tror att det här är deras dyraste produkt och det är deras overnight-serum. Så det är helt enkelt ett nattserum och den är så himla fin. Den full-size-flaskan är något av det finaste som jag någonsin har sett i hela mitt liv. Love that. 18, 19, nu vore det bara dags för det då. Vänta, vi gör så här. Spoiler. Vi gör så här. Så jag kan stoppa tillbaka de här, annars så kommer jag snart att riva ner någonting. För att jag är alldeles för fumlig. When I am tired. I lucka nummer 19 så har vi då fått Amand Shower Oil. Och den är då till den här. Det är alltså en olja som du kan använda i duschen. Perfekt om du är torr. Om du känner att du är torr på grund av väderomslaget, vad som helst. Det är alltså en olja som löses upp med vatten. Så det är en emulerande olja. Supertrevlig och luktar skitgott. 20. I 20 så har vi Verbena Shower Gel. Och det är en citrusdoftande, jättegod serie som är väldigt, väldigt fräsch. Mycket citrus. Den luktar typ, om ni någonsin har krossat limeblad eller såna här, som man använder mycket asiatisk matlagning i handen, så är det så den luktar. Sjukt god. 21. I 21 så har vi Cherry Blossom Hand Cream. Och den är, som sagt, vad ska jag säga om doften? Den här är lite lättare av dem, lite mer gelig i konsistensen. 22. Där fick vi i alla fall till Essential Oils shampoot fel. Var är du? Den här. Så har vi också fått deras balsam. Och det tycker jag alltid borde tillhöra varandra. Och de får gärna vara i samma lucka. Shampoo och balsam. Jag har svårt att se mig själv och testa ett shampoo utan att ha matchande balsam och så. Jag är väldigt sån i alla fall. Jag vet inte om det spelar roll för alla. Men jag uppskattar det. Och de hade gärna fått vara i samma. Speciellt eftersom värdet inte känns jättehögt i den här. I lucka nummer 23 och den näst sista luckan så har vi deras Divine Cream. Och jag vet inte vad skillnaden är. Det kan vara så att det är dag- och nattkräm. Det jag kan säga är att de här är exakt lika stora. Men i den övre blåa så är det 8 ml. Och i den lilla gula så är det bara 4. Lite luring om jag får vara ens med den. Och så i lucka nummer 24. Jag stoppar tillbaka den här. Så är det... Åh! Den här är också jättebra. Det här är deras Cosmetic Balm. Och den heter Le Petit Remedy. Och det här är en sån här multifunktionell produkt. Luktar, du vet, så ganska typiskt bivax liksom. Du kan ha den till allt möjligt. Läppar, dry cracks. Ja, man kan ha den till tusen saker. Det är en sån riktig liksom, både till kropphår. Du kan ha den till split ends. Du kan ha den till massor av saker. Och det var kul, tycker jag, ändå. Det jag kan säga om den här kalendern, rakt upp och ner, är att den är helt annorlunda mot tidigare år. Jag känner mig inte alls van eller så, utan jag blir surprised. Jag tycker att det är en ganska bra mix. Jag tycker det är lite tråkigt med två stycken shampoon. Jag tycker det är jättekul med överraskningarna i form av läppprodukterna. Jag älskar ju handkrämen, så jag blir jätteglad. Och jag tycker faktiskt att den är ganska schysst. Det här är ingen kalender som har världens fetaste värde, men det är ju sällan så när det är ett märke som har en kalender. Det har vi liksom pratat om ganska mycket. Att det här är för de som är jättesugna på ett märke och inte vet var de ska börja, eller redan älskar märket och vill använda allt liksom. Så är det. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.